Hej, du har kommit till sjätte och förmodligen sista videon om sannolikheter och sånt. Som jag spelar in för den här gången i alla fall. I den här videon tänkte jag prata om kompletterande händelser och dessutom om ett sätt att förenkla sannolikhetsberäkningar när vi har upprepade händelser med samma sannolikhet i. Då kan vi ta fram ett sätt att räkna ut sannolikheter som är mycket snabbare och mycket lättare än att använda sannolikhetsträd, de här träddiagrammen. Så, i den här uppgiften, eller i den här videon så tänkte jag ta den här uppgiften som exempel. Vi har clownen Bozo som är en måltavla vid en pajkastartävling. Varje kastad paj har 15% chans att träffa. Och så är frågan, hur stor chans är det att Bozo har paj på sig efter 10 kast? Då får vi utgå från att Bozo inte har någon paj på sig från början. Och att han bara får paj på sig om han blir träffad av paj. Det är lite underförstått i den här uppgiften. Det här kan vi attackera på det här viset. Vi vill räkna ut sannolikheten för att han får paj på sig. Det är sannolikheten för, det krävs att han får minst en träff. Att det blir minst en träff av de här 10 pajarna då. Så det här är sannolikheten för en träff plus sannolikheten för 2 träffar plus sannolikheten för 3 träffar. Och så börjar det bli lite tjatigt. Det är vitsen med den här uppgiften för att vi ska hitta ett bättre sätt att räkna ut det här. Och till slut, plus sannolikheten för 10 träffar. Så vi kan lägga ihop sannolikheterna för 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10 träffar. Räkna ut dem var och en för sig genom att göra ett stort träddiagram och sen summera dem. Och då har vi fått sannolikheten för att han har fått paj på sig. Stackars Bozo. Men det finns någonting som är en snabbare väg att lösa det här. Kolla här nämligen. Vi kan hitta det som är den kompletterande händelsen, vilket betyder motsatsen till det här paj på sig. Det är att nu var det fel färg, ska vi se. Vi kan också göra så här. Om vi kollar på en kompletterande händelse som är att Bozo inte får paj på sig. Det ska vara ett inte här. Inte paj på sig. Det här är en kompletterande händelse till att han får paj på sig. Någonting av de här måste hända. Antingen får han paj på sig eller får han inte paj på sig. Kompletterande. Erande. Händelse. Och det betyder att någonting av det här måste hända. Antingen får han paj på sig eller så får han inte paj på sig efter de här 10 kasten. Och då finns det, om något av det måste hända så är sannolikheten för de här två tillsammans 100%. 1,0. Kan vi skriva så här. P, paj på sig. På sig. Plus sannolikheten att han inte har paj på sig. Att han inte blir pajad så att säga. Paj på sig. Lika med 1. Skriv till med 1,0 för att vara helt tydlig med det här. Och de här två då. Den och den är kompletterande händelser. Kompletterande händelser har alltid summa 100%, 1,0. Och varför det här är intressant då? Jo, nu ska vi se, kompletterande händelser. För att den här är mycket lättare att räkna ut. Vi kan räkna ut P. Inte paj på sig. Inte pajad skriver jag. Det går snabbare. Det är lika med att en paj träffar, det är 15% chans. Att 10 pajer inte träffar. Det ska vi säga. Efter ett kast, då har vi 0,85. Att han inte blir träffad. 15% är samma sak som 0,15. Se.
100% minus 15%. Det är alltså det som 15% att han blir träffad, då är det 85% att han inte blir träffad. Efter ett kast har vi 85%, eller 0,85 att han inte är träffad. Efter två gånger så måste det här hända två gånger. Om vi hade ritat upp ett träd så hade det blivit 0,85 gånger 0,85. Och de här andra grenarna som är att han blir träffad, de bryr vi oss inte om. De är inte intressanta, inte för den här kompletterande händelsen. Efter tre kast så har vi 0,85 gånger 0,85 gånger 0,85. Här börjar vi se ett litet mönster. Det här ska vi göra 10 gånger. Och istället för att skriva gånger här 10 gånger så tänker jag smälla på en exponent. 0,85 upphöjt med 10. Alltså 0,85 gånger 0,85 gånger 0,85 sådär. 10 gånger. Ska vi se vad det blir då. Nu tar jag fram kalkylator igen. Den här vill ju nog ha en avancerad räknare i så fall. Wow. Nu ska vi se. 0,85 upphöjt med. Den ser ut så där. 10. Okej. Okay. 0,969 ungefär. Ungefär. Jag använder ungefär på den här. Ungefär 0, vad sa du då? 1,969. Och det kan vi då säga är samma sak som, ja, ungefär samma sak som 19,7%. Det var ganska mycket faktiskt, det var oväntat mycket, skulle jag säga. Ibland blir man lurad av sannolikhet om man tror att det är ganska osannolikt att Bosse klarar sig. Jag menar, det är 15%, det är mer än en på 10 att han blir träffad av varje paj. Kastar vi 10 gånger så tycker man att det borde bli rätt så stor chans att han blir träffad någon gång. Men tydligen har han så här stor chans att klara sig helt och hållet utan paj. Då har vi räknat ut sannolikheten för att han inte blir pajad. Att han får paj på sig då. Paj på sig. På sig. Lika med 1 minus det här. Att de här tillsammans, paj på sig och paj inte på sig, blir 1. Då måste det här, att han får paj på sig, vara resten av det som behövs för att det här ska bli 1. Så 1 minus 0,19. Här ska vi faktiskt ta en ungefär. Jag är lite noga med dem. 9, sådär. Och det här blir då ungefär lika med. Vi kan säga lika med på den här. För nu har vi en avrundning. Ska jag ta med min räkna till hjälp. Det här är alltså 80,31%. 0,8. 1 ungefär. Och det kan vi säga är ungefär lika med säg 80% då. Det får duga som avrundning. Att han får paj på sig efter 10 kast, alltså ungefär 80% sannolikt. Då skriver vi ett svar på det. Svar. Det är ungefär 80% chans. Chans låter positivt. Man kan fråga sig om det här är positivt. Att Boso har paj på sig. Paj på sig. Efter 10 kast. Då har vi ett svar på det här också. Man kan fråga sig om det här är en etisk verksamhet att kasta paj på clowner. Man kan också fråga sig om clownverksamhet är etiskt överhuvudtaget. Jag tycker det mest känns tragiskt. Jag tror att det finns någon konspiration, världsomspännande konspiration som ska få oss att tycka att clowner är kul.
Men egentligen så finns det ingen som tycker att de är roliga. Men det är en helt annan diskussion. Här har vi i alla fall kommit fram till ett svar på det här. 80% ungefär, eller 4 på 5. Eller 8 på 10, beroende på vad man vill säga då. Att Bozo får paj på sig. Vitsen med det här, med den här videon, är att ibland är det mycket lättare att hitta en kompletterande händelse till det man är ute efter. Istället för att räkna ut sannolikheten för 1, 2, 3 och så vidare träffar med paj, så kollar vi hur sannolikt det är att han inte får någon paj på sig. Och sen tar vi 100% minus det. Och så får vi fram sannolikheten för att han får någon paj på sig. Det var det. Och en annan poäng med det här förresten är att om vi har samma sannolikhet många gånger i rad, så är det skönt att använda det här upphöjt med för att förenkla. Det kanske vi får se mer i en annan video. Vi får se. Det var det. Tack för den här gången. Ha det bra. Hej!